Hej allesammans och välkommen till min kanal och en till adventskalenderöppning. Det här är NYX Superstars lilla kalender, så det här är en 12-dagars, eller är det 12? Ja, 12-dagars kalender, och den här är köpt på Lookfantastic och brukar traditionellt sett inte komma till Sverige. Men den går att beställa från Lookfantastic helt tullfritt. Jag kan säga dock att det tar lite tid bara så att ni vet det. Men jag har öppnat den vanliga NYX-kalendern också om det är så att ni är sugna på lite NYX. Den var väldigt fin i år. Så låt oss hoppa in i 12-dagars kalendern. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och jag tävlar ut massor utav adventskalendern på min kanal. Hittills så tävlar jag ut alla från Body Shop, alla från Rituals. Jag tävlar ut en Lookfantastic, jag tävlar ut Kix-kalendrarna. Jag tävlar ut så många kalendrar, och alla de tävlingarna finns på respektive video. Så kolla här i spellistan under och börja titta på alla videor och var med och tävla. Nu öppnar vi NYX Gimme Superstars 12 Days Calendar. Ska jag ta fram den här ens? När det är de här små kalendrarna så är det nästan svårare att hålla dem så här än att bara hålla i dem. Jag behöver nog något typ av verktyg. Jag tar min brow freeze grej i lucka nummer ett. Nej. I lucka nummer ett så har vi, oh, nej. Nu ska vi se här. Skojar de eller? Ja, ah, fair enough. Det här är en NYX Professional Makeup, deras Studio Photogenic Concealer. Men om man vänder på den så står det faktiskt att det är Corrector. Och det här är, som ni ser, den här är väldigt, väldigt gul. Den här skulle nog inte så många vara i hudton. Några stycken givetvis är så här gula i undertonen i huden, men inte jättemånga. Det är alltså en korrigerande concealer i full storlek. Och lite chockerande. Men jag var ärlig så trodde jag typ att det bara skulle vara läppprodukter i den här, för det brukar det vara. Men tydligen inte, I'm very wrong, då är jag excited. Men superspännande i alla fall. Full storlek, en gul om ni kollar på ett färghjul och så tar ni gul, vad är då mitt emot gult? Och då behöver det inte vara precis liksom gult och så. Så jämför man och kan slå ut färger. I det här fallet så skulle jag säga att en gul corrector är perfekt under ögonen eller om man har lite glåmig hud. Riktigt nice, full storlek i alla fall. Det får de ju pluspoäng för. Den stora kalendern i år var bra. Inte bäst. De har lite kört samma. Den här kommer gå av om jag fortsätter med den här. Jag tar min vanliga pincett. Men den var inte, den var lika, det var lite tråkig. Oh, vi har en till full storlek sak. I den här så har vi en lip liner i deras matte lip liner suede i färgen Toulouse. Jättefin och full storlek. Inte alls dumt. Alltså den här 12-dagars kalendern kostar ungefär hälften av den stora kalendern, och det blir som sagt inga extra avgifter eller tull och så. Så att det här verkar ju lovande om vi har både en full size läpppenna, och de här läpppennorna är jättehärliga suede, och en full size color corrector. Så kan ju det här bli bra. Jag gillar också att de ligger i ordning, så jag vet att jag ska leta och öppna saker. Nämen, vi har en ganska stor storlek, 13 ml utav deras Born to Glow Liquid Illuminator i färgen Sunbeam. Alltså i den stora kalendern, förlåt om det blir spoilers för den, det kan jag nog inte undvika, så fick vi bara de små, och det kan vara väldigt, väldigt trevligt. Men det här är ju mycket bättre, skulle jag säga. Liquid Illuminator alltså, lite ljus för dem, för många hudtoner, men den här går också jättebra att använda i er foundation, under er foundation och så, även om ni är mörkare i hudtoner än vad jag är. Jag kan använda den som en actual highlight liksom. Lucka nummer 4, den här är ju mycket mer lovande. Här har vi en till läpppenna, och också den är full size. Det är samma suede matte lip liner i färgen Los Angeles 2.0. Lite mer brunish färg. Gud vad roligt. Okej, den här kalendern är mycket bättre än förra. I lucka nummer 5 så är det en till color corrector i glow. Den här ser ut att ha lyster i sig, precis samma förpackning och samma allting, men i en glow 06. Är det som man ska blanda i då i sin typ bas eller? Jag vet inte om jag ska välja. Jag tror inte att de här, jag vet inte om de här säljs i Sverige. Alltså jag känner igen concealer utseendet, men jag vet inte om de säljs längre. Spännande i alla fall. Med fullstorlekar bara. Lucka nummer 6. Nej, men va? Alltså nytt, det här är vad ni skulle ha gjort i den stora, what the fuck. Det här är min, en av mina ultimata eyeliners favoriter ever. Det här är Epic Ink Liner i svart.
Den här är så bra. Superlätt att jobba med, superblöt så att den håller jättelänge. Man kan göra jättetunna strokes. Den har ett borsthuvud och inte typ som en fälttipp, alltså en filttipp liksom. Skitkul också, den är fullstorlig. Det här är precis vad vi efterfrågade i den stora. Kom igen, Nyx, go you. Den här antar jag, eftersom det inte finns jättemånga saker att köpa från Sverige, jag har bara sett den på Look Fantastic hittills, så hade jag nog köpt den ganska fort om jag hade varit sugen på den. För att den här är bra. Wow. Där har vi en till color corrector. Och nej, här har det ramlat ut något. Ah, ja. Här har vi en till color corrector i grönt. Så det känns ju verkligen som att de är på det här tåget. Men jag tycker inte nödvändigtvis att det är dåligt. Och det här är ju faktiskt basprodukter som alla kan använda. Sen om alla behöver eller inte. Men grönt mot, slår ju bort rött. Gud, i lucka nummer 8. Den här är, fan jag säger det nu, den här är fan bättre än den stora. Men oh my god, what? En till produkt som jag absolut älskar ifrån NYX, vad händer? Nu ska vi se om jag bara kan få upp den, sorry. Det är det här med mina jävla naglar. Vi har en fullstorlek av deras genomskinliga Control Freak Eye Gel. Alltså eyebrow gel. Den här är också skitbra. Det här är typ mina två favoritprodukter ifrån NYX, punkt. Och där har vi bara fått i full size där på ingenting liksom. I'm in shock, honey. Chock eller chock chock. I lucka nummer 9 så har vi en liten åh oh, nej. Det här med att jag måste använda våld. En liten pennvässare. Och det är okej. Okay. Någon typ av utfyllnad måste ju vara när det är en så här bra kalender. Jag är jätteimponerad. 10. I lucka nummer 10. Så är det ingenting, men jag ser någonting här. Den är liksom, ja, det är lite lager här. Jag gissar att inte alla sitter på rätt plats liksom. Vi ska se om man kan få ut den här utan att, jag vet inte, få ett psykbryt. Inte säkert, jag kanske får ett psykbryt här och nu. Åh, det kommer en till penna i alla fall i nästa lucka. Nu är frågan, oh, okej, okay, jag gör så här. I lucka nummer 10 och 11 så är det en läpppenna i varsin, för jag är tvungen att bryta upp den för att få ut den. Och det här är deras Suede Matte Lip Liner i La La Land och Soft Spoken. Och Soft Spoken är jättefin, den är som en ganska mörk, inte jättemörk men en ganska mörk mauve, nästan lite lila, skitfin. Älskar, alltså mycket hellre att jag får färgade eller full size läpppennor istället för de här som vi fick i den stora kalendern. Jag är i chock. Vi går vidare till 11 då, där är det inte heller någonting. Vi ska se. Och 12 nu då, bröt jag ju upp. Så 11 ligger ju här i någonstans. Jag ska öppna den. Ska vi se. Om. Hello. Oh, I see you boo. I lucka nummer 11 då så är det en till av de här Liquid Illuminatorna. Och där har vi då lite mörkare. Och som sagt, de här kan du definitivt använda. Även om du är ljusare. Men alltså jag är ändå, det här är ändå en bra kalender. Det här är en stabil smink. Vi har 4 stycken läpppennor i 4 ganska olika färger. 2 stycken bra storlekar på flytande highlighter. Vi har 3 stycken basprodukter som är väldigt användbara. Det är den här glow-varianten som jag är lite osäker på. Gul och grön color corrector tror jag definitivt är någonting som många skulle behöva använda eller vilja använda. Och nu slängde jag något på golvet. Fullstorlek på ögonbrynsgelen och Epic Ink Liner som är den bästa ever. Och en sån här liten, vad heter det, vässare. Den här, jag hade gånger 10, jag hade gärna sett en ögonskugga kanske. Men varför kan de inte göra det här blandat med 24 luckors varianten? Istället för att släppa 2, släpp en, gör den bra. För NYX har produkter att göra de här kalendrarna så jävla bra. Och det här är liksom, jag är i chock över hur imponerad, för förra året, om inte jag missminner mig nu, så var den lilla kalendern typ bara så här, det var bara läppprodukter i den. Istället för majoriteten läppprodukter som är den stora, så var det bara läppprodukter i samma storlekar och allting. Och det var ju, det visste jag när jag köpte den och öppnade den för er, men det är ändå roligare med lite blandat. Så jag gillar i alla fall den här kalendern jättemycket. Jag tycker definitivt att den här är värd, om jag inte missminner mig. Jag kommer givetvis att lämna reklamlänk här nere nu. Om inte jag missminner mig så kostade den här ungefär 500 kronor. Vilket jag tror är ett jättebra alternativ. Jag tycker också att det är ett jättebra alternativ att köpa och bryta upp och ge bort i, liksom göra en
korg. Eller om du ska göra egen adventskalender till kanske flera människor. Typ säg att du har en hög barn, typ alla ska ha sånt. Du vet, att dela upp lite sånt här, du vet. Det är ett riktigt bra alternativ. För det är väldigt mycket för 500 spänn. Men jag lämnar reklamlänken ner er. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte bort att titta på mina andra videor och den andra nyxvideon. Så syns vi igen snart.